Onken, precis avslutat ett träningspass här på Hovet. Hur är läget först och främst? Jo, det är bra. Tycker vi rullar på. Tycker vi har bra energi och kör på helt enkelt. Det känns bra. Så samlat ut, vad jobbar du med idag? Nej, vi fortsätter jobba. Vi både spelar med puck och utan puck. Men mycket med våra ingångar i anfallszon och sen även också hemgångar och spelat i vår egen zon. Så att, ganska brett sådär nu. Vi har ju haft lite glest med matcher sådär. Om man tittar på tabellen så är det lag som har spelat 22 matcher. Vi har 18 sådär. Men det tajtar ihop så här nu. Är det någonting som ni har funderat på inför den här intensiva perioden som kommer? Jag funderar inte så mycket på det faktiskt så. Men det är skönt när matcherna börjar rulla på kontinuerligt. Det har varit lite hackigt som du säger. Och skönt att liksom komma in i matchmode fullt ut. Första uppgift är Västerås på borta is. En tuff uppgift brukar vara där borta i Rocklunda på en fredag. Bra drag i hallen. Vad blir viktigt för vår del där? Jag tycker att den uppgiften är ganska lik den som var mot Södertälje. Liknande liksom, som du säger, arenan, tryck och grejerna och liksom fredag och ett lag som jobbar hårt. Så att vi är riktigt förberedda för att ha en bra prestation med mycket skridskoåkning i grunden. Hade farhågan inför Kalmar-matchen här att det kunde vara lite svårstartat. Nu har ni haft några dagar på er. Vad har du för känsla inför matchen? Nej, jag tycker väl att vi har gått igenom den matchen på ett bra sätt. Försökt att nollställa igen och ny uppgift imorgon. Det är där väl legat. Vi har inte gjort någon jättestor grej av det där, men vi lär oss hela tiden och gå vidare. När det är så här mycket matcher är det bra att ha många spelare att jobba med. Får vi tillbaka Lisva imorgon i alla fall? Hur ser det ut annars? Liss är tillbaks. Greve har ju med en match till avstängd. Sen har vi backarna. Backarna blir också lite tunnare med Kalle borta också såklart. Och Pontus till Frölunda där. Så att vi får fylla på med unga, hungriga. Det blir spännande. Vi ser fram emot morgon då. Tack så mycket. Tack.